klabberde. Kukke de vast al van liet hem trouwt. Kom. Ja. Ik ben vet, dat kan ook naar de leeuwenstudie. Ja. Nou, goeie kissen die. Nee. Goeie kissen. Want daar kan er nu niet goed in. Nou, ik heb het goed in als je wel probleem hebt. Oh ja, dat was. Dan ben ik stil. Tot. Flytta din fot. Nu hjälper han. Nej, inte var det. Ja, du får flytta på honom. Jag lät inte han gå under sängen bara. Kukke, knipjök. Sluta, mamma. Man kan inte gå in alltså, skitsamma. Jag har inte valt att sluta. Det är skitlångt. Det är bara 4 minuter. Okej, tack för att du tittade. Det är jag som filmar. Hej då.